finns en lista över alla norrmän som har varit över 200 meter. Den har passerat 100 utövare nu, men ingen kvinnor förlöper. Och så är frågan vem blir först, för vi reiser inte från Vikersund för någon av dem har passerat 200 meter, Anniken. Det sker inte. Det sker inte. Då är det bara att gå upp igen. Då blir vi på måndag också. Nej, Maren. Är det nå det ska ske? 199 meter i det förra hoppet. Det är så nära, det är så nära. Och nu är det lite träck emot. Hon hade bakvind sist. Nu har hon vind in i backen. Maren Lundby. För första norska kvinna över 200 meter. Ja då. Ny världsrekord igen för Maren Lundby. Och det är inte bara över 200, det är över 210 också. Ja, där satt den. Vad blir längden? 212,5. Fantastisk prestation. Ja, för ett hopp av Maren Lundby. Här är hon tuffare ut över kanten, går efter skinet, jobbar sig nedover och de ser ju hon skaffar sig höjde och samtidigt bevarar hastighet och bara skjuter genom luften här. Ja, helt rått. Helt rått. Och nu har jag fått något att tänka på, de som har lust att ta den världsrekorden och ha den med sig till sängs för en ny chans redan i morgon. För en idrottsutöver. Ja, dronningen har skihopp. Klinker till, alltså. 212,5.